Just. Jag hämtar nästa gång jag kommer så tar jag. Det var inget bra. Det står inte de virvlarna i mark. Den är på baksidan där, det är den. Okej, han slår fram sig. Ändå. Då kajtar ner hans mål. Så att de spanar här på oss. Jag kommer till. Jag kommer. Är den röda grejen som snurrar runt? Så, ingenting sånt överhuvudtaget. Agility belt, det behöver jag inte.